Drunkards are usually mad, but drunk balls. Glöm inte din kamera nu. Nej. Bra bil har vi nu. Är grinden öppen? Jag ser inte, jag har inte sprungit den. Nej. Jag tog det. Den är öppen. Ja. Och vi har en snuva på taket bara så du vet. Du är nästan sad, vad håller du på med? Nej, det är lugnt. Do you need a lover who is smarter than me, the drunk boy? So? Look around. Search the murky water containers. Just grab any valuables you can. Har du dödat någon? Jag har dödat en. Nej, för jag tyckte jag såg något kul så bara trilla igenom jorden. Det gjorde du. Jag har en kofot, jag har ett paket. Jag har bull. And I'm ready to party. Glöm inte kameran nu när, med tanke på att du är där. Ja. Ingen kamera där. Shit, vi har en kamera där nu. Det var inte trevligt. Det kommer bli svårare för mig att öppna den containern jag alltid öppnar. Så här kan jag inte öppna från andra hållet. Men... Har en kamera som ser mig? Jag har cash. Trevligt. Åh nej, vi har inte en bra drop-off. Nej, jag ska fixa popcorn. Brr. De var inte riktigt klara. Jag har vapen förresten. Gött. Måste bara vänta på att en snubbe ska gå förbi. Så jag kan ta mig till avloppsingången. Det blir nästan sedd. Jag vet. Varför går du det hållet? För att jag ska dumpa pengar. Jaha, du kan tänka kasta över. Så kan man ju också göra. Jag trodde du skulle gå det hållet till bilen, jag bara, vad fan håller du på? Det hade varit jävligt ont. Ja, men flytta på dig civilhelvete då. Man hatar hur länge de står där faktiskt. Jag tänker, vad har du nu för plan? Jag väntar tills den där som man har flyttat på. Shit, det kunde jag inte göra. Vem blir du sedd av? Vakter. Du har ingen Skywalker nu va? Nej. Jag ser ingen härifrån så... Jag skulle vilja säga att det där inte är ett bra ställe att säga be right back på. Skrin kan vi säga att du inte ska säga be right back där du är mitt ute i någonting. Jag förstår att det är popcorn men ändå. Ja, det får inte börja brinna liksom. Nej, men i spelet är man inte att det skulle bli upptäckt.
Men visst, verkligheten är alltid viktigare. Så är det ju. Ja, men vad heter det? Jag var på ett bra ställe också. Och jag visste att jag kunde vara borta i en ganska bra stund utan att det skulle spela någon roll. Mm. Och jag har 2 buntar med cash. Jag har strax levererat... Oh, det fanns coke. Jag har strax levererat 2 vapenväskor. Mm. Och nu kommer helikoptern. Nej, fan. Nej, vad fan. Du får skaffa skillen. Så. Okej, så strax har vi levererat 5 saker. Och jag vet vad en sjätte finns, för precis i den avloppsingång jag använder så finns där en coke också. Mm. Jag flyttar upp. Se upp bara, där är en vakt som går lite. Men precis bakom dig, om du klättrar upp via den så ska det finnas coke i den gallret eller liknande. Bokhyllan. Och det är här du klättrar upp, där uppe, okej. Förlåt, jag trodde du gick ner i avloppet och det var rent att gå hela vägen. Det är lugnt, jag skulle ha rättat dig om jag inte hade munnen full med popcorn. Va? Jag skulle ha rättat dig om jag inte haft munnen full med popcorn. Jaha, okej. Jag bara så nu när det var picking locks, bara du är där, okej. My mistake. No mistake, mate. Where are you going? No. Han hade ryggen vänd mot mig. Han borde inte ha sett mig. Enligt mig. Är han vänd mot dig? Jaha. Så... Han kanske är nära. Vi behöver bara en sak till, du. Mm. Jag älskar att man kan springa med coke. Best thing about it. Nej, fan! Shit! Skjut! Ja, det kör det. Är vi? Ta någonting! Jag tar det, spring hit med det så är vi fine. Mm. Varför hade vi varit körda förresten? För att han hade 3 polare där. Jaha, okej. Okay. Och han hann skjuta ett skott. Mm-hmm. Jag ser om jag kan hitta mer. Snabbt. Inte det bästa stealth-uppdraget vi gjort, men... Nej. Shit happens. Och jag hittar ingenting här. Jaja, skitsamma, jag kommer. Eller ju... Jag fick tillbaka i alla fall vad det kostade att köpa utdraget. Mm. Jag levererade inte här. Nej. What the hell? Det var en skumstock. Mm. Till en pistol. Another?
Ja, men inte en till sån. Nej.